konventionell trafik hon har med. För allseende ögat på. Här är då en manual. Vänster sida är frekvens, ännu mer, ner, upp, volym. Sen är det liksom lite elektronik här inuti som man ser. Här är hemligheterna här inne. Det här är liksom Bob Hunds innersta kärna, kan man säga. Mer autentiskt än så här blir det inte. Ja, det är bra. Mm, kan man få lite mer, ja, lite mer hi-hats eller lite brus kanske, eller? Ja. Inte för mycket resonans. Vad händer man höjer in där ett mycket i preamp? Kom in. Det var inte snabbt. Spela långsamt. Lite mörkare. Bra. Ner. Upp. Fabrikationen om glädje är total. Men vi garanterar billigt och heligt. Ja, jag sjöng fel text. Men ja, det är mycket lättare att sjunga nu än innan. Mm. Ja, visst. Jag är självsäker. Okej. Okay. Okay. Illusionen av trygghet är total. Men jag lovar att vi nöjer oss med dig. Fabrikationen och glädje är komplett. Garanterar billigt och heligt. Vill inte ha det på något annat sätt. Men det måste spela det här istället då. Jag kan på det. Men man kan spela det är möjligt. Spela in musiken. Så. Man kan inte låta det vara bakom helt enkelt, då försvinner det. Det blir liksom bara lite. Det blir liksom varken eller. Men när man bara hör så här låter det bra. Men ja, men det är så mycket konkurrens, där är pukor. Ja, jag fattar. Okej, okay, så vi satsar på den då. Ja. Down. De var fina. De gillar jag. Men det är den tredje tonen där som inte är riktigt satt. Så nu spelar du efter stämman. Och du kanske ska spela efter grund. Sången. Pop Santa. Jag menar att det skulle vara så här. Ja, den är där. Det ligger den där andra slingan. Feedback och den andra slingan. Den där gillar jag. Den melodin. Det är det där, precis. Lägg det på alla de ställena. Lägg det på alla popsångställena. Ofta är det så att man gör musik på klaviatur. Så har man en tonart som man tycker är mysig. Sen när man spelar med gitarrer då, så blir de olyckliga liksom.
om man kommer till förhandling om vilken tonart det ska gå i. Min röst är ganska gäll. Alltså den ligger uppe i som rätt... ett sånt här tonläge hamnar jag ofta i. Då för att... när vi byggde vår musik från början så liksom spelade trumslagen så fort han kunde och så var det dist på basen och så spelade gitarrerna pipigare toner och alla försöker klättra på varandra och överrösta mig och så slår han maximalt på cymbalen då och så synten liksom pip pip så ska min röst höra sig det då så blev det liksom många sådana sen ibland ofta när man spelar in hemma så är det så här, man vågar inte skrika om man skrivit låten i lägenheten eller på kvällen så brukar det vara så här mässiga tonlägen liksom. För man inte vill väcka barnen eller man inte vill störa grannarna. Så kommer man till replokalen så blir det liksom... eller... och så... efter ett tag så vet man varken ut eller in liksom. Och efter, som ibland har jag blivit miljöskadad. Så jag bara skriver låtar och försöker göra dem i gitarrvänliga tonarter där. Men så någon gång då så blir det så nej. Så nu håller vi på här och velar liksom vilken tonart det ska gå i. Ja. Är du med? Jag är som med man kan bli. Så har vi spelat in liksom kilometer och ton och alla mått du kan komma på med sånt här försök eller idéer bara som är. Men det här man liksom, det är så brukande en låt börjar liksom. Om man hade suttit alla i replokalen så hade jag försökt att sjunga efter en stund man lyssnade några minuter så sjunger man och Jon har börjat spela till det och improvisera liksom. Det finns olika typer av energi, men i början så bara öser man liksom ur sig. Och nu har vi hållit på så länge så att nu har man hunnit samla nya intryck och haft ett uppehåll på några år som vi hade. Nu har man hunnit samla på sig liksom motsvarande stress och frustrationer som man hade innan man började spela fast av en helt annan karaktär och ett helt annat läge i livet på något sätt. Och då är det plötsligt jätteroligt att göra musik igen då, för då kan man liksom peta in alla de grejerna som man går och surar över. Och då blir det en ny chans så att säga. Och i och med att vi har då hunnit spela in vissa typer av låtar så kan man ju då lägga lite extra energi på att prova sånt som man kanske inte vågade eller kunde göra innan helt enkelt. Öppna frågor, behåll din illusion. Behåll din illusion. Behåll din illusion. Behåll din illusion. Jag har känt lite, jag har inte vågat ta upp det, men det här är skitbra, men det blir lite tjatigt, lite massivt. Mm. Jag håller med, men vi är på väg dit. Ja. Han är som hittad för Bob Hund nu, han lyssnar helt, hans uppgift, eller känns som hans roll är att bara se till att släppa igenom så lite som möjligt som låter som det som vi redan har spelat in, för det tycker han att det har vi redan spelat in. Och vill de höra på det, då får de liksom gå tillbaka och lyssna på de skivorna till döddagar. Det jag vill presentera av er, det är något som inte folk har hört innan. Jag tycker det är en underbar ambition. Han har någon form av öra som känns som det är precis vad vi behöver just nu. Han är modig så han kan göra lite vad han vill med låtarna.
Jag vet. Ni vet den här gamla klassiska med barnkören. Som alltid dyker Pink upp. Pink Floyd, som vi pratar om. Precis, som man alltid... Och sen så gör man det aldrig. Ska vi inte prova det? Man vill, här vill man ju verkligen göra det. Det är löjligt. På det jag har trott där liksom. Med eller utan text. Jag tror vi är redo att ta Bob Hund. Har varit liksom en sorts frihetskanon för oss. Men den kan bli ett fängelse också om man inte får göra vissa saker i Bob Hund. Liksom. Då blir det helt meningslöst på något sätt. Och det här blir ett sätt att prova var gränsen går när man börjar lida liksom på fel sätt. Jag står gärna och sjunger så här. Ung som en flicka. I två dagar för att hitta det rätta till min läget. Liksom. Det är jag beredd att jobba hårt. Och jag tycker det är tufft det är i ett samhälle där också. Där det ska vara så... Mm. Allt ska vara så jävla liksom, omedelbara resultat. Så tror jag. Jag tycker det är jättekul idé den här med Grace Jones, Brian Eno-aktiga. Och så jag tyckte allt det där var skitbra och det ska vi bara fullfölja. Sen tyckte jag att det var lite fattigt att, oj, tar de slut redan? Det går ju inte om de inte vill och det tror jag att de verkligen ville denna gången. Att de kände att nu måste vi nog, vi kan inte bara släppa en platta som är lite annorlunda. Eller, även om det hade varit mycket bättre låtar så tror jag att de kände att vi måste nog hitta på något med vårt sound och lite inställningen till det hela. De vill ju att det ska låta lite fräscht och nytt. Men man märker ju på dem att de är lite nervösa kring det. Thomas driver ju på. Han är ju väldigt inne på det nya. Att nu ska vi ta i här. Nu ska det hända något nytt. Medan Johnny och Connie till exempel, de sitter ju ibland och muttrar lite i soffan och är lite när han... Nej men William finns där, helt klart. Till det, eller något extra per cash, att man bara spelar in en trumma och editerar ut eller något sånt. Eller lite finns det. Bara om här. Men liksom, den är väldigt haftig den här låten, är det inte det? Eller det går ju på bara liksom. Bas och trumma har ju samma dynamik ungefär hela låten. Och man hittar inte riktigt den här spänningen i versen, man hittar inte stället i refrängerna liksom, i, när man lyssnar på det på det viset, så som jag hade förväntat mig att man skulle göra. Liksom. Nej, men det... Man kan alla spela så här. Man försöker bara gå på lite intuition, man försöker ju gilla saker som folk gör. Sen blir det jobbigt ibland om man inte gillar det folk har gjort, då måste man ju säga det. Och så kan det bli lite dålig stämning och sen så hittar man fram till någon CD. Men det är bra att det finns mycket... vilja i bandet, för att ett tag hade vi inte de här diskussionerna. Då blev musiken mer platt. Det här är ju jättebra. Det är fantastiskt. Är det den här midi-blåsen? Ja. Det som jag gillar med den här då, det är att man blir provocerad för att det inte låter som vanlig rock. Och att det finns massor av möjligheter att spela som du skrev i ett roligt mejl. Introvert av andet. Jag vill spela hammare. Det tycker jag liksom. Alltså, det andra, vi har ju bevisat på skiva, på skiva, på skiva. Att vi kan traktera två gitarrer, bas, trummor, synt, sång. Vers och refräng. Inga problem. Alla vet det liksom. Det är ingen som så undrar om de ska få ihop en skiva till. Med två gitarrer, bas, trummor, vers och refräng. Utan här är vi bråkar lite ibland, men vi kommer alltid överens till slut. Vi är som en liten familj, vi vet liksom, ja, då blir han ledsen för det och han blir glad för det. Och han är tyst där tills han har någonting att säga. Sen vill vi egentligen samma sak till slut, ändå, alltid. Fast vi, ibland måste vi ta lite omvägar för att komma dit. Jag sparar lite hörsel. Men det där det är väl en bra grej att låta den gå till, om han efterfrågar såna grejer. Ja, han vill ha en massa bits and pieces och klura på. Det är ju perfekt. Det är perfekt. Kanske blir det en minut på skivan, men vet. Nej. Kör från början.
har slagit upp min förlovning. Har slagit upp mitt knä. Har slagit upp bordet förrädare. Det står där mig. Du står där mig. Folket har ont om vatten, dränkt dem i nolltolerans, varnar dem i kampanjen, kväv dem med champagne, de har inte en chans. Ja, nej, kanske. Ja. Nej. Vi får se. Vi får se. Ja. Å ena sidan kan man ju se språket Nej. Som någon form av auktoritet som man inte får lov att tjabbla med. Och det roar mig lite på något sätt. Att man lite jävlas med språket. Att man kan på något sätt, som någon sorts omöjlig uppgift, att bryta sig in i språket på något sätt. Som en liten inbrottstjuv. Se om det finns något mer där än vad själva orden, vad de står för. Liksom, vad man lägger dem i lite i annan ordning kanske. Det är väl hela orkesterns uppgift har väl varit lite sådär att försöka berätta en historia som inte är... Som nu i år har ju varit så mycket... Planeten Jorden har haft otur och det har hänt massa omvälvande grejer. Då. Precis så kan man liksom... John Essings liv kanske... På ett symboliskt plan kan vara lika turbulent som hela världen är på något sätt ibland. Sådär. Något som händer honom kan influera någon text som jag har med. Så det, är inte alltid, det handlar inte bara om mitt liv på något sätt. Häll i mig när jag går, så att jag vaknar upp någon gång. Min kärleksförklaring finns inte en enda affär. Ska skrika och ända bilstereo på parkeringen där. Häftigt. Ja, jag tog dem för tidigt. Jag tog ner ett akkord för tidigt för... För håret ligger ju dubbelt så länge. Alltså när man verkligen gör något originellt och eget så är det ju automatiskt tidlöst. Är det inte, stämmer inte det? Så borde det väl vara. Så att det spelar ju ingen roll när Bob Hunt släpper en skiva och hur den låter. Det kanske är viktigare att de i viss mån varierar sig så att publiken inte tröttnar på dem. Så att det blir någon sorts kompande liksom solofigur. Da, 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 da. Och att man flyttar de tonerna så att det inte stretar emot akkorden för mycket utan spelar akkorden så att säga. Tanken är väl att det ska bli någon sorts wall of sound här, ja. Det blir massor av information och... Men vi kanske ska göra så, om vi spelar låten från början här, så kan jag se om jag hittar några ackord eller någonting att slänga in där. Så när Johnny kommer så kanske det är lättare att hitta en väv här. Är det inte? Kanske. Bara lyssna lite på låten så kanske man får lite annan melodi här.
Jag får det. Så, jo, men det är bra, för vi försöker hitta någon form av spel här på slutpartiet. Där har jag svävat lite i blindo med vad man... Och det kanske vi inte ska spela upp nu, helt enkelt. Nej. Men det är akustiskt som gäller, eller? Nej, nu ska du väl spela någon gång klassisk. Skitskön, den här var jag spelat på. Den är härlig. Det är två figurer, du vet det. Först det. Bam, ba, ba, bam. Da-da-bum, bum, bum. Ja, just det, det är någon liten grej. Andra gången. Da-da-bum, bum, bum. Da-da-bum. Jag gillar att improvisera på gitarr, se vad som händer, bara låta det, se vad som... Det har jag nog fört med mig absolut mycket. Det har ju Conny i sig också, men vi har det tillsammans på olika sätt. Så att det är också ett sätt att det inte behöver vara helt sådär statiskt eller något. Det är mycket som man kan bara försvinna i vägen. Man vet inte vad man gör, men man vet exakt vad man gör samtidigt. En sån balans. Jag träffade på Bob Hund där, 92-93, va? Man kan säga att det är nästan det är räddat livet på mig faktiskt, måste jag säga. Jag var väldigt dålig form då, när jag träffade på den. Det kanske hade kunnat gått bra ändå, men det är en väldigt stor, varm sak som hände mig, liksom, som räddade mig faktiskt, måste jag säga. Jag gillar miljöer och... hus och stämningar och sådana saker. Jag tycker om när det är lite spännande och nytt. Jag gillar inte gamla vanliga. Jag är nog inte så mycket för trygghet, tror jag, sådär på det viset. Men jag vill ju ha det lugnt och skönt, såklart, ibland. Men jag gillar lite sådär, måste fram, bort, ut lite sådär. Måste ha lite, hända någonting sådär, som inte brukar hända. Tråkigt. Lite. Det som är bra i refrängen, det är liksom... Nu vart det sorgsnare låten. Ja, den är väl liksom... Bara... Något ska spela rakt. Någon. Vilken? Sen vill man ha någonting som spelar liksom typ... Men gitarr eller den där pianen? Det låter ju bra. Pianet var det bästa i... För flera av de här killarna ville säkert göra lumpen, men de fick inte, så att säga. Men sen så insåg de att de ville egentligen inte, utan de trodde att de ville göra lumpen. Men den lättaste bilden av att beskriva bandet så som det var när det startade var att typ alla blev utkastade från en eller annan situation, så att säga. Och så möttes alla i någon form av gatunivå där
där alla hade blivit utslängda från olika fönster eller dörrar eller känslomässiga tillstånd. Och det var lite där vi möttes, så att säga. Lagkapseltjuv. Det är alltså, det är så här Blaxploitation. Från början när vi gjorde låtar med Bob Hund så var det, så kunde vi egentligen inte göra låtar. Så att vi kunde inte göra en låt från punkt A till punkt Ö. Utan vi gjorde det snuttar som vi tyckte var intressanta. Massor med snuttar som vi spelade in på mycket dålig bandspelare. Och sen så kombinerade vi dem. Och det formade mycket vår musik, att den var i början, att den var, det kunde komma ställen som var helt annorlunda än det förra. Sen har vi ju lärt oss efter ett tag att det kan vara lättare ibland att göra en låt och sen så gå in och pilla med varje ställe och göra det intressant, pynta det på något sätt. Exakt hur du spelar, om du lyssnar, om du spelar så här. Ja, det är lite lägre, låg diskotakt liksom. Det är liksom med puls. Nej, precis. Vi ska hitta grundsväng i låten. Det finns två sätt, tror jag. Det ena är att gå liksom på, om man försöker göra det tufft. Det tror jag hörs i musiken, att vi skiter i lite hur det ska låta. Samtidigt har vi då de här sex människorna som har helt olika influenser som har tagit med sig, och sex udda figurer som liksom smälter ihop på något sätt. Och det är nästan vad jag kan säga om musiken, är det liksom, att vi har tagit med oss den här brinnande kraften från starten och sen har vi smält ihop som de här sex konstiga individerna. Sen blir det musik av det på något sätt. Om man bara tänker att utifrån sången så borde det vara liksom... Den största framgången med Bob Hund är när vi skiter i att tänka på framtiden och när vi agerar bara rätt upp och ner i någon sorts lyckorus när man gör musik. Det är nog min största upplevelse av det hela, så att säga. Att, för då glömmer jag alla mina sorger och besvär och då känner jag mig frisk och pigg. Sen, ja, det är väl dit man vill nå. Den här nollpunkten liksom. Musiken bara sveper en ur alla dödlägen liksom. Jag tycker ju om att kunna spela i det här bandet, just att man får spela i ett rockband där man slipper att spela rock på något sätt. Det är ju inte kärnfysik man håller på med, det är ju inte så märkvärdigt att göra en låt egentligen. Liksom. Men man kan ju då samtidigt försöka liksom att, ja, det låter så här oftast och det låter rätt att göra det på det här sättet. Och därför kanske man skulle prova att göra det på det där sättet. Liksom. Känner jag att liksom ribban ligger så med det här bandet, att det är okej. Men om det låter bra och det känns tryggt och bra, då finns ju det redan. Det måste du göra och då kan man försöka liksom våna sig själv på något sätt kanske. Saknas inte en låt här som vi har på kartan. Peter Huvud eller Rollen ensam, tvångstankar, överexponeringen, lite vad det är för ingen. Tidna vill leva. Döden säger John Lou, söva det huvuden blämma. Vad är det? Vi gör ett streck här. Ja. Och sen så är resten Resten är liksom mindre långt gången. Precis. För att du räknar inte Johnnys demo, du räknar inte din demo, du räknar inte min sån
instrumentaldemo, tvivl i rörelse, har ni något med det här är albumkandidater då, så den är ju en i och för sig en albumkandidat, men den jobbar ju inte med den. Den är ändå här, den är överst på den, man kan hamna överst här när jag är där. Alltså den är så här. Av de 12 låtarna som vi vill göra så är alltså den det är ju smaksak om man ser på livet, men den är lika långt gången som den är, absolut, tycker jag. Sen, om man, sen kan man säga så här, ja, jag vill att den där ska bli. Men vi tar oss säkert här i tiden och så ska man ju förr och sen börja välja. Sen kan du dela ner det från någon annan. Jag tycker ändå, jag håller inte med, men jag har någonstans att den är längre gången. Vi hade 10 år ju när vi spelade musik utan att jobba egentligen, i signal. Men då saknade jag faktiskt det här med att ha någon form av vardag. Det blev lite så här sektartat att bara träffa musiker hela dagarna eller inte göra någonting. Man blev liksom pacificerad och tappade kanske lite ödmjukhet på det också. Slutet på 90-talet, början av 2000-talet här, så att... Sen finns ju den här gyllene balansen som varje konstnär söker, att man liksom vill kunna fungera i en, liksom, i en social miljö där om du är du bara konstnär hela tiden så har du ingenting att skriva om. Och är du tvingas att arbeta hela tiden, ja, det hinner du inte med att vara konstnär. Så att helst skulle man vilja att man kunde jobba 2-3 dagar i veckan och ägna 2-3 dagar i veckan åt och det kreativa, 2-3 dagar i veckan åt familjen. Liksom. För det mesta blir det för mycket av försörjning och brödjobb. Det är det som stressar alla människor hela tiden. Om man pratar om drömmar och så här. Eller vad man drömmer om att göra, så har jag fått göra i princip allting det. Så att då kan man ju vara lite mer avslappnad inför att ha ett mer så att säga normalt vardagsliv. Som 40-plussare. Det här är som man kan ha på sätta på utedasset. Det är faktiskt den riktiga varumärkesregistreringen för Bobbuns logotyp. Den ritade jag en gång på av 93 något sånt. Och det var den gjordes utan. Den historien har jag berättat många gånger, men det är faktiskt en telefonteckning. En sån här liten kludd man gör när man är i när man talar i telefon. Så att den är så stor var den när den ritades. Jag är inte den typen av formgivare som är bra på att göra saker och ting snyggt. Jag prioriterar idén före allting. Och det är faktiskt så att den senaste skivan har inget skivomslag. Jag har gjort mig själv arbetslös och det bygger på att skivomslaget kommer se ut så här och kommer ha en faktisk sån här post-it lapp, notis, där det står: jag har ingen omslagsidé, sorry Martin. I övrigt så är formen ungefär så som om tryckeriet själv hade i panik för att trycka någonting, så att den är ganska... Skivan är inte rolig än så här. Den kommer vara silver. Det kommer finnas ett lösblad som tar hand om all credits och allting. Det finns inget skivomslag på den här skivan. Och det ser ju vem som helst. Den saknas. En gång sa att jag ville sjunga med, men jag tyckte det lät så klänt när jag själv sjöng med. Så sa Johnny att ska du inte ta och spela liksom synten samtidigt, så spelar du både synt och så sjunger du samtidigt. Och då blev jag också ett sånt signum för
Det blir väldigt organiskt, man kan känna det i kroppen, melodin. Lite som sådana gamla jazzmusiker brukar också sitta och nynna med. Men jag är väl mer... Det gör att jag sitter ihop med synten på ett sätt. Så att det, och ibland använder jag även en vocoder då som filtrerar rösten. På ett syntetiskt sätt, så man kan ha både röst och vocoder och en synt samtidigt. Så blir det riktigt fett. Gött, mysigt. Jag brukar säga det att, mitt jobb det är att spela i Bob Hund och spela musik, medan min hobby det är att sälja fisk. Och det är väldigt avslappnande, för att om man jobbar med något kreativt så ska det alltid vara något nytt. Man ska alltid göra något nytt. Vi kan inte ge ut samma skiva en gång till. Ingen skulle bli speciellt imponerad. Men däremot om du gör löksill eller röker en fisk på ett sätt, speciellt sätt som folk tycker om, så kan du göra det om och om igen. Så för mig är det fantastiskt avslappnande att kunna bara ställa mig där och erbjuda, det här är det bästa, det, så här ska det vara. Det är inte sådär att det ska vara en ny löksill varje dag liksom. Och sen så gillar jag ju det sociala liksom, att träffa människor och ta på mig en liten roll liksom. Ta på mig mina arbetskläder och så, hallå ja. Ganska bra. Jag tänkte nu på slutet där har man, nu är det en höglåg där. Där kanske blir lite för mycket ös på cymbalerna när melodin kommer tillbaka. Öset är liksom mer i refrängen, så får man liksom ta ner det lite. Det får slamrigt där på melodin. Hela, men det jag håller på ett tag. Jag håller på fram tills nu, sista två takten så håller jag på och gör en bo. Ja, men det är inte liksom den typen. Nej, det är inte så här ett pistos. Ska vi kan korta slutet där? Nej, det är bara refrängen som ska vara slamrig. Där, det är rytmen där, det är inte slammar liksom. Det är det jag är ute efter. Jag och Christian slutar. Och då hör, när de hör att vi slutar, då gör de inga melodi. För då slutar vi precis, vi slutar deras melodi. Och sen blir det bara tyst där. Finns det något sätt där man skulle kunna... Är det svårt? Det känns... Att spela i band är ju liksom någon sorts... Man behåller sin illusion, man förstärker den på något sätt. Man underblåser allt som inte ska gå, eller vad man ska säga. Vi försöker göra det här på fullt allvar. Att det så här ser verkligheten ut. Jag försöker peppa mig själv att jag har slutat att skilja på verkligt och overkligt. Musik är helt overkligt, eller så är det... Det är det verkligaste som finns. Man glömmer tid och rum och man vet, missar alla, skiter i att svara på sms och man hör inte sin mobiltelefon för man är inne i musiken. Man glömmer att äta kanske eller missar bussen. Let's go!
Ja. Det har låtit bättre förut, tycker jag. Jag vet inte om det är någonting... mellan magi och man har varit i studio och spelat in mycket eller kommer hem från en turné, att få dyka ner i något så dumt som en kartbok, det är jätteskönt att koppla bort hela musikbranschen som kan vara ganska rörig och mycket att hålla reda på hela tiden. Så jag har alltid älskat kartor. Jag har säkert 40-50 atlaser hemma. Jag kan göra det när jag går och lägger mig, eller när jag går och lägger mig så kan jag ligga och läsa en kartbok. Jag får ut lika mycket av det som när jag läser Strindberg. Jag kan få rysningar av att se en bra karta. Och just nu favoriten norra Holland, uppe i Friesland. Det ser så... Jag har inte varit där, jag måste åka dit. Det ser halva landet uppe ligger under vatten. Ja, det är någon romantik i det. Maktlös, kraftlös.
maskulinbältet. Låt mig bli! Låt mig bli! Låt mig bli! Låt mig bli! Låt mig bli din avbild, nidbild, hotbild. Låt mig bli din. Jag anser ju att vi är maskerade, varenda en liksom. Pojkarna först och flickorna sen. Kvinnorna först och männen sen. Och jag vill visa att jag är maskerad. Jag vill att folk ska veta det. Att det kommer nästan aldrig några direkta intryck, utan nästan alltid man är som en reaktionsmaskin, och så har man så många försvarsställningar som vuxen. Som jag, när jag växte upp som barn, så var jag blir ju duperad liksom hela tiden. De vuxna försökte ju... Efter ett tag började man ju fatta att de mådde inte alltid så bra som de ville låta mig tro. Och samhället var inte så harmoniskt som det såg ut på ytan. Och det var en jävla skräck för mig. Och när den dagen när skinket föll liksom. Och insåg så sårbara de var och ledsna de här människorna var liksom. Och då ville jag ställa mig där jag syns. Och visa det liksom, att nu är jag vuxen och då har man mask på sig. Det är så det blir.
det mest glamorösa, det är liksom när bandet spelar tillsammans och musiken föds i det ögonblicket som man vet intuitivt gemensamt. Så är det någon typ av känsla man är på jakt efter. När den börjar sippra upp så och man tittar på varandra lite i ögonvrån och så kollar man. Så upplever Hacke, är det samma sak som jag känner här, eller Jonas, eller Conny, eller Christian, eller Johnny. Då känner jag att det liksom känns som jag har författat mitt liv på något sätt. Det är själva tillverkningens lycka på något sätt. Det är trollerilådans festligaste ting. Det är just när den är så här på väg att öppnas halvvägs. Man bara skymtar det som finns där inne i asken. Liksom. När den väl är öppen, då är det nästan över. Liksom. Gör dig själv, ge dig hand. Bjud, bjud, bjud. Tomrum. Och som alla människor går du miste om tillfället. Finns ingen annan utväg än det överexponerade. Du ska inte stå bredvid. Jag drömde att vi rymde och allting stämde. Allting fick plats. Sikten skymde. Sök upp en plats där drömmen plötsligt börjar slå. Även om det innebär besvär. Vad i helvete om det inte är en plats utan ett tillstånd? Vad är då himlen? Ett förbud? Eller endast ett sikten mot en ny karriär? Jag har slutat skilja på verkligt och overkligt. Annars skulle jag inte ha något annat för mig, eller hur? Enligt vissa är det skymning på jorden. Men det är alldeles för tidigt för att dö. Bob Hund för mig, dels är det en tillvaro, det är ett liv. Det är inte, jag har sagt att man, jag kommer aldrig till sluta i Bob Hund. Man kan inte sluta i Bob Hund, utan man är alltid kvar i bandet oavsett vad man gör. Sen, det är otroligt påfrestande och en energigivande och krävande på samma gång att vara i Bob Hund. Och det är inte, som jag tror alla förstår, är ju inte så att man blir rik på att spela musik, utan det gör man för att man tycker att det är roligt, och har man tur så kan man få det att fungera i ens vardagsliv så att säga.